Hej alla Haparandabor och alla småhappisar. Daniel på Frälsningsarmén här. Du som går i låg- och mellanstadiet, du har väl inte missat att du kan komma hit på Packhusgatan från och med måndag morgon klockan 9 och käka frukost tillsammans med dina polare. Jag tänkte bara få passa på och visa lite grann om hur det ser ut här om du inte har varit här förut. När du kommer in här på Frälsningsarmén så kommer du rakt in i vårat kök. Här så kan du ta av frukostbuffén, du tar det du vill ha och jag hoppas att det finns någonting som du ska gilla. Sen kan du sitta här, du kan kanske se på sommarlovsmorgon om du vill det. Eller så kan du fortsätta in här i vårat vardagsrum. Så här kanske lite lugnare. Här finns möjlighet att du kan sitta vid bord eller du kan sitta vid en soffa och käka. Och sen när du är klar så tar du bara och ställer dina grejer och sen så kilar du ut via bakdörren här. Och så hjälps vi åt att skapa ett bra häng för oss alla här. Jag vill bara säga välkommen och är det så att du som förälder har några som helst funderingar eller frågor så är det bara att höra av sig. Du kan ringa, du kan mejla, du kan smsa och inga frågor är för konstiga. Självklart så är det helt gratis och med tanke på corona och allt det här så försöker vi att hjälpas åt att hålla avstånd. All information finns här när du kommer, vart du går in och vart du går ut och hur du ska göra. Och vi vill bara önska dig ett fantastiskt sommarlov, verkligen. Men nu håller vi tummarna och kämpar för Sverige idag. För Sverige ska spela match mot Ryssland, eller hur? Så nu kör vi stenhårt, för nu är det flaggan i topp. Och ha en fantastisk härlig helg, så kämpar vi och så ses vi på måndag. Ha det gott, hej!